Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle. Niklas, han är i London och kan inte medverka i dagens avsnitt. Men med mig idag har jag Felix Martinsson och Andreas Eriksson. Felix är ordförande i Ung Liberal Väst. Och där sitter även Andreas med som sekreterare i föreningen. Andreas har även skrivit boken Tage Tyni kom aldrig till Klippiga bergen. Som finns att köpa på Alibris bland annat. Och välkommen till programmet. Ja, tack så mycket. Det är jag som är Felix. Ja, det är jag som Andreas. Ja, det var ju bra för att vi behöver om du har... Tack, det skulle vi ha. Vi är tre personer och måste ju hålla koll på alla resten. Ja, det kan ju vara en fördel. Ja. Mm. Och idag så ska vi prata om skolan. Den här fantastiska institution som vi har i Sverige. Och det vi ska diskutera idag är våra olika erfarenheter av att ha gått i grundskolan och gymnasiet. Och det var programmet mest som handlar om. Men innan vi går in på det så skulle vi kunna diskutera lite om hur det svenska skolsystemet ser ut på den nivån. Ja, den svenska skolan drivs av dels kommunen och dels privata aktörer. I grundskolan är det mestadels kommunen medan i gymnasiet är det ganska rent. Men alla skolor måste lyda under Skolverket, ha delade planer, göra samma metoder som de säger. Lika antal timmar, så det blir praktiken att Skolverket styr med egen skolorna. Och att skillnaden är därför inte lika stora som du har på en fri marknad. Ja, alltså när man har en stor plan som alla måste följa så måste ju bli lite väl konformitetsutbildning. Ja, det är ett problem. Man kan inte veta vilka skolor som fungerar för att testa olika metoder. Man har ju inte lika mycket testning i alla fall. Man har ju lite testning. Men vad är mer man missar med... statlig planering i skolan. Så vi har inte något, det är ingen så här skola som går under för att de inte får några pengar längre. Alla får ju pengar från staten för att de driver skolan. Och primärt så skulle ju, om föräldrar inte gillar en skola så skulle de skicka sina barn dit och då får inte skolan pengar. Det är ju ett fåtal privata skolor, jag vet inte riktigt hur de fungerar. Sigtuna och Lundsberg. Lundsberg, ja exakt, ja. Lundsberg. Men är de helt privatiserade? De är privata fast de får ändå bidrag. Ja, exakt. Alltså jobbar de inte för det bästa av livet. Nej, och det är liksom det är lite problem med svensk debatt. Privata skolor, folk tar ibland det som att de här friskolorna är privata. Ja, exakt. Ja. Mm. Men även snackar man ofta om att vinsten i skolan är så hemsk. Men det kan man säga för kommunen driver skolan så väldigt dåligt. Och alla driver lika. Därför kan de privata... friskolan får en väldigt stor vinst. Exakt. För de har en konkurrens. Precis. Alltså, det finns ju, det är mest låtsas privatiseringar egentligen. Du får sätta lite närmare. Ja, sätta den närmare, ja. Det är mest låtsas privatiseringar egentligen, va? Så det är ju... Mm. Jag får be om ursäkt för micken, den är lite dålig. Vi får inte ta med det. Nej, men man, det får man göra ändå. Man får erkänna att man är lite amatörmässig. Ja, jag får erkänna att jag är. Till skillnad från skolan då så utsätts ju vi på Ankdammen, eller Karl på Ankdammen, för konkurrens. Som tur är. Jag hoppas att den konkurrensen kommer komma snart. Speciellt någon som har väldigt bra inspelningsmöjligheter. Men nog om det kanske. Så Andreas, har du några erfarenheter från skolan? Jag har många erfarenheter från grundskolan. Jag går ju första året på gymnasiet nu, men... Jag minns flera saker. Jag minns att min, framförallt i de samhällsorienterade ämnena, så minns jag att min lärare sa att när vi studerade samhällsekonomi, att man kunde växla in sina pengar, sina papperslappar, alltså sin fiatvaluta till guld eller andra värden. Och jag minns att det stod i vår lärobok att Alla världens valutor var uppbackade av guld eller andra värden. Det var det. Det är en absurd föreställning som inte stämmer överens med verkligheten på något sätt. Ja, det slutstämma på ens någorlunda vettigt plan på 71. Ja, precis. Ja, och för svensk del så slutar det ju fungera kanske på 50-talet, ja, ännu tidigare. Vi har ju inte, och det är många som tror det även på Flashback. Många tror liksom att vi har en valuta som är uppbackad av guld eller andra värden. Exakt, ja. Som att, och vissa säger så här, men det är olja som styr värde på pengar och sådär. Det är liksom, nej. Riksbanken har pengar i guld i sina kassavalv.
Ja, men det är inte alls tillräckligt mycket för att backa upp några pengar. Nej, och det som ger värde för pengar är ju de produkter man kan köpa för dem. Exakt. Och ja. Bland, det finns flera ekonomiska teorier och keynesianismen var mycket kritik och ekonomer håller inte med varandra om att den är den bästa. Men ändå framställs det som sanning i skolböckerna. Det är den förklaringen som tas med. På någon lektion snackade om keynesianismen. Då sa han att staten knökar efterfrågan genom att spendera pengar. Men då frågade jag dem, men då minskar efterfrågan hos den privata sektorn. Och då sa han bara, men det är inte relevant, det snackar vi inte om nu. Alltså han tog emot bort de största argumenten mot keynesianismen utan att svara. Han tog inte upp det sen heller. Ja, och keynesianismen, det kanske vi tar upp för, det är ju en makroteori i ekonomi. Det är en teori som kom till på 30-talet med John Maynard Keynes, döptes det honom då. Och tog ekonomerna med storm och höll i sig kanske fram till 70-talet ordentligt. Att, det var standard att man talade om den keynesianska revolutionen. Nu hade vi egentligen förstått makroekonomin tack vare hans teorier. Men de visade sig inte hålla i längden och har blivit kritiserade. Och numera finns det inte ett konsensus bland ekonomer. Och det är lite konstigt att jag läste så här, nationalekonomi på högskolan. Och där tar de ju upp att ja visst, Keynes stämmer ju, det fyller hos Keynes också. Men det finns ju andra teorier. Och när man läser litteraturen, då är det ju uppenbart att det finns ingen konsensus bland ekonomer. Och det är lite konstigt varför lär man ut så här en makroteori i ekonomi, samhällsvetenskap, som inte har alla stöd. Ja, det är väldigt märkligt. Man borde ju fråga sig om det finns några statliga intentioner bakom det. Jag skulle kunna tänka sig det. Indoktrinering eller någonting. Kan ha någonting att göra med att de föredrar att staten spenderar pengar och att privatpersoner gör det. Ja, jo. Gick ni igenom någonting med dem? Att de förklarade varför det här med att de förklarade, kom det någon förklaring någonsin om varför privat konsumtion eller privat spenderande pengar det hade en vikt ändå? Eller kom det att förklara varför det inte hade någon vikt? Jag förklarade de snackade lite om Milton Friedman och hans teori, men de kom inte med någon kritik mot Keynes. Nej. De menade bara att Milton Friedman tyckte att han hade för mycket makt och att de hade haft lite fel med de ekonomiska penningteorierna. Och att sen 80-talet så har Milton Friedmans teorier dominerat. Jag har ju bara hört om keynesianska teorier och det är ju, om det inte hade varit för att jag sökte upp andra ekonomiska skolor på egen hand, hade jag bara fått lära mig om den keynesianska ekonomiska skolan. Och det var på högstadiet ändå? Det var på högstadiet ändå. Nu jag har jag inte börjat studera samhällsekonomi på gymnasienivå än, så det börjar se ut vad som blir med det. Men vi har gjort. Det är ju konstigt att de tar upp, alltså egentligen, jag fick inte lära mig någon speciell ekonomi, eller jag fick inte lära mig ekonomi alls på högstadiet. Förutom att reflation var på deflation. Men har du något, den samhällsläraren i S? Ja just det, med fler erfarenheter där. Jag har väldigt mycket varit med om. Det har varit kaos under flera år. Men ja, hon påstod ju också att man skulle, om det är en inflation som har drabbat ett land, då kan man motverka den här inflationen genom att sänka styrräntan så att det kommer in mer pengar i systemet och att man således då stimulerar ekonomin. Så genom att sänka styrräntan, men var det verkligen att sänka styrräntan, ja, därigenom så kommer mer pengar ut i systemet? Exakt, ja, precis. Och det leder till att vi producerar mer, ja, precis, och genom att vi producerar mer så kommer vi få lägre inflation. Ja, ungefär så. Ja, precis. Då blir det lättare för banken att låna pengar då av Riksbanken. Och då blir det också lättare för människor att låna. Och så går det runt och sätter man hjulen i rullning, som min samhällskunskapslärare så fint ville, de orden hon vill använda där. Och det är ju... Men det är ju liksom helt bakvänt. Ja, precis. Liksom, ja. Direkt, visst, okay, mer produktion, ja visst. Det är det som gör att inflationen... Men pengarnas värde minskar ju, och det är ju... Alltså när man ökar penningmängden så minskar ju... Ja, precis. Ja, just det. Men om man producerar mer, då stiger ju pengarnas värde. För då kan ju en penninglapp köpa mer varor. Ja, jo, precis. Men ja, det är... Ja, ja, det... ja det är helt, ja, helt absurt. Va? Så det är crazy. Mm.
Det hade varit många diskussioner med henne. Ja, jag försökte diskutera med henne. Ja, en sak till om det är fel, men det var ju att hennes definition av inflation, alltså den gamla och egentligen korrekta definitionen av inflation, det är ju att penningmängden, eller vad säger man, att pengarnas värde minskar. Ja. Hon menade dock att även inflation är någon sorts allmän kris i landet, det blir arbetslöshet och det var vi tvungna att skriva på provet. Så då gjorde jag så att jag skrev ända min definition på hennes definition. För jag kunde inte låta bli att ta med sanningen. Alltså. Menar du inte stagflation då? Det kan hon ha menat, men alltså, i våran bok och enligt Eva Roslind själv som hon hette så... Vad hette boken? Vi studerade flera böcker, bara en jag kan minnas nu, Sofies samhälle hette den. Vi borde slå upp där sen och länka på YouTube. Vi ska göra det. Ja, det är bra. Då får jag ta upp en av mina erfarenheter. Och den började jag i ettan, första klass. Och jag tror att det var första gången då som jag hörde talas om det. Och jag har inga minnen av att ha hört ordet innan. Men då fick jag höra att jo, Gud fanns. Han skapade världen och han hade en son som hette Jesus. Jesus bodde i ett trevligt ställe som hette Nasaret. Och han gick ut och vandrade och hittade vänner som han skulle... de skulle ta och sprida sin lära till folket. Och ja, men det var så gemytligt och trevligt. Men sen så blev ju Jesus förrådd och det var ju hemskt. Men han blev korsfäst och dog för våra synder. Och nog är vi väl ändå glada allihopa att vi har Jesus i våra liv. Så, och det hade jag ettan, tvåan, trean. Och många så här som kritiserar så här frihetliga skolor. Att ja, men tänk vad som händer när ni liberaler får styra. Då kommer de här kristna skolorna bli mycket mer populära. Och det kan ju inte uppstå. Det kan ju aldrig hända i vår skola. Trots att, jag menar... Så vi har haft religiös skola sedan 1600-1700-talet i Sverige. Och det är först på 70-talet nu, 1970-talet, som jag tror det kanske var tidigare, men det var ungefär då, gissar jag, som man började kritisera att man pratade om, alltså att kristendomskunskap blev religionsvetenskap istället. Mm. Det har ju varit ett jäkla, alltså liksom 30 år. Lång tid. Mm. Men jag måste fråga lite högre, men vad var det som, vad hände om man kritiserade vad lärarna sa eller ifrågasatte vad de sa? Ja, Guds existens och... Det gjorde jag aldrig. Men det var ingen som gjorde det. Vi var 7-8 år. Jag förväntade mig inte att man skulle komma med en lång vetenskaplig utläggning. Det var absolut inte det jag menade, men så här, om någon kunde fråga, hur vet vi att Gud existerar? Jag tror inte den frågan dök upp någonsin. Eller jag har inget minne av den. Nej. Det kan vara så att jag är ju jättebra minnen om att vi sjöng liksom det vi gjorde ofta liksom. Och det var ju att vi bad när vi skulle gå och äta. Och att vi sjöng så här om Abraham. Gick du i statlig skola? Ja, det var en statlig, det var kommunal skola. Ja, väldigt trevlig lärare faktiskt. Hon fick reda senare på att hon var medlem i Kristdemokraterna. Men ja, det var ju ingen som hade koll på det. Och mina föräldrar efterhand, när jag sa att det var ju lite konstigt här, och så sa de, nej men det, hon var ju trevlig. Ja, det är märkligt. Ja, det var ju trevlig här. Du hade absolut inget om det här med Gud hemifrån. Du visste inte ens vad Gud var. Nej, typ. Och mina föräldrar var ju icke-religiösa. Typ de, farsan är vadist, morsan var faktiskt. Det är fortfarande faktiskt. Mm. Jag minns, vi var kopplat till det, att jag hade ju den här föreställningen när jag var liten. Nästan vad Alexander Bard kallade det, synteistiska föreställningen om att Gud är allting. Gud finns överallt och Gud är universum. Betraktade så. Det kallas panteism. Ja, det synteism eller panteism. Och den föreställningen hade jag, vilket inte är så konstigt. Jag har alltid varit en person som beundrar allting väldigt mycket så här. Mm. Jag beundrar saker, jag gillar att beundra saker. Oh. Ja. Men då så här, när alla trodde att Gud var som en gubbe som satt på ett moln när man skulle rita Gud, så jag kan inte rita Gud, för jag tror att Gud är allting. Jaha.
Och det blev lärarna väldigt irriterade på. Var det i lågstadiet? Ja, det var i lågstadiet. Det var lågstadiet. Skolan. Tvåan, trean. Ja, alltså det är inga trevliga erfarenheter. Men hade du religiösa föräldrar då? Eller? Nej, det hade jag inte. Aha. Det var bara så här. Ja, något måste ju finnas. Ja, ja. Min mamma har alltid varit så. Något måste finnas. Mm-hmm. Det är hon inte idag, men det var hon innan. Och då tänkte jag, något måste finnas. Vad är detta nollet? Ja, men det är väl allting. Så. Är det typ som han Spinoza? Mm, kanske lite. Han, ja. Han blev ju utfrusen ur judiska samfundet för att han sa att ja, oh, gud, vad är det? Jo, det är systemet. Och systemet är den verklighet vi lever i. Just det. Ja, det är ju lite åt det hållet. Det är ju knepigt. Ja, det är ju absurt. Men alltså, eller, alltså knepigt att han blev utslut. Ja, precis. Ja. Jo, absolut. Men visst, alltså, ja, man har ju olika uppfattningar om vad Gud kan vara. Men det är ju väldigt vanligt att folk säger att Gud är liksom den här intelligenta varelsen som gör saker. Mm. Jag minns då att det var jag och två till som inte trodde på Gud i klassen i tvåan, men resten trodde på Gud. Men vi hade ändå ingen större undervisning om det, utan det var lite sånger. Sen att det kom ifrån. Och så läste de vart i Bibeln, var det någon gång i veckan. På lågstadiet? Mm. Alltså jag vann det också. Nej, det är jag också. Vi fick, vi hade en anteckningsbok. Va? Där vi antecknade allting vi läste i Bibeln. Den hette Bibelboken. Vi fick skriva för anteckning. Men jag trodde att jag var ensam om att få höra det här på lågstadiet. Nej, det fuckar jag också på förra. Det är mycket sånt. Men alltså, så att, men ja, fan också. Jag har pratat för lite med människor. Jag typ fick på Flashback. Ja, men de där stenarna så Bibeln med julevangeliet mest. Vad sa du? Julevangeliet, ja. Mm-hmm. Och det där snackade om han gick in i Jerusalem. Jaha, jo. Men det, ni fick alltså höra det väldigt mycket på lågstadiet också? Ja, jo, det fick jag. Inte väldigt mycket, men det var då och då. Varje, ja, det är ändå på högstadiet, men varje skolavslutning på julen så läste jag om evangelierna. Men och då var det liksom det att folk trodde på Gud då? Ja, det var så. Ja, det, jag minns i tvåan, du frågade alla i klassen. Mm-hmm. Då var det 15 stycken minst. Du frågade alla i klassen? Ja. Fan, och då var det jag två till som inte trodde på Gud. Och någon bara, va? Felix, tror du inte på Jesus? Och samtidigt så finns det då religiös, alltså det finns religiösa toner i skolan, liksom att man tar upp så här böner och sånger ibland. Inte böner, men sånger. Ja, sånger med Gud. Och sagor. Ja, sen hade vi ändå, ja, senare i mellanstadiet hade vi en ganska vetenskaplig lärare och så, och där. Jag sjunger också mycket sånger, men då var det liksom att jag gjorde en skapelse ur ett vetenskapligt perspektiv. Och det är väldigt roligt. Mm. Det tror jag sats också. Och det är en period där man är 12-13 kanske, där man är väl, där man kan påverkas fortfarande. Jo, alltså, men alltså, jag fick höra från en kompis som studerade med vetenskap. Han sa det att man lär sig som mest när man är 3 år. Mm. Ja. Som i att kopplingen mellan neuronerna är... Det finns ingen speciell koppling i början. Men man börjar urskönja mönster som barn när man är vid den åldern. Och det är då man så här kan lära sig en massa språk jättesnabbt. Och det håller ju i sig även när man blir äldre. Men det verkar som att ju äldre man blir, så lite sämre blir man, får till sig nya saker. Ja, det låter ju troligt. Men visst, alltså, man är ju formbar definitivt. Det förändras ju inte. Man lära gamla hundar att sitta, det är ju svårt. Ja, ja. Jo, men... Det är samma sak när folk har minnesförluster och så brukar man ju minnas sitt modersmål. Mm-hmm. För att man lärde sig det så då. Ja, ja. Jag minns när jag gick i trean hade jag en väldigt aktiv lärare som var inte väldigt elak mot barn. Nej. Personer som stavade fel tog hon och rev sönder deras papper framför dem. Vilket rörde med kompis och som blev jätteledsen när vi började gråta. Vänta. Blev väldigt skadad av det. Vad sa... Sa jag föräldrar om det? Så. Mm. Min mamma, jag klarade det bra. Mm. Så jag hade inget problem med det. Nej. Men hör att de har väldigt mycket problem med det. Mm. Och sa att när man var fel på tiden skulle hon prata med rektorn och så. Men det var först efteråt hon hörde från hennes mamma. Mm. Jag hade ett annat problem på mellanstadiet. Det är också en erfarenhet man kan ta upp om vinklad undervisning. Vi fick en rysk tjej i klassen i fyran. Mm. Vi började i femman, vi gick in 4-5 då, och i blandad klass. Och då sa min lärarinna att det finns ju två kända ledare i Ryssland genom tiden, och det är Lenin och Stalin. Och då är i så fall, man brukar säga att Lenin, han var den snälla. Och Stalin var den dumma. Och liksom,
På den nivån, det är så absurd. Jag kan förstå hennes poäng. Och då var det en ledning som skapade hemliga polisen och började utredningarna och tvångskollektivisera jordbruket. Det är så absurt. Det var väl därför att man ville man vet inte riktigt hur man ska ta sig. Nu kommer någon här från Ryssland. Där har de haft jättehemskt. Vem är det hon ser upp till där? Och jag vet inte hur folk tänker, men de kanske känner som att jag måste liksom presentera hennes nationalitet på något sätt. Ja. Hon är ju ryss, och det är det som är det viktiga. Det är inte vem hon är, utan att hon är ryss, och då ska ni förstå det ryska folket. Ja. Och det är ju deras stora ledare som är det ryska folket. Ja, i Sverige hade vi inte så mycket, eller i Sverige har vi inte så mycket nationalism i skolorna. Oh, men en sak som det är inte så uppenbart som i USA där han står och sjunger, håller på flaggorna. Och... Ja, visst, nej, det är sant. Men vi har ju faktiskt... Ja, men det jag skulle säga, det var i storleboken framförallt, där snackade vi om Gustav Vasa. Och han framförallt som den stora ledaren som skapade moderna Sverige och hans utflykter, när han smet från de onda danskarna. Mm. Och så skapade Sverige sen. Mycket annat. Men han införde skatten också. Eller han införde inte skatten, men han gjorde det mycket hårdare. Så att alla skulle betala skatt. Och att detta var nödvändigtvis då positivt. Verkligen vinklat som positivt. Ja. För att jag menar, då var det ju det var klart negativt. Mm. Han höjde skatten kanske med 200% eller någonting. Någonting sånt där. Ja, det, ja, jag har siffror, men ungefär så. Det var att han tog ju från kyrkorna. Och det fattar inte folk att när man tar från kyrkan, och då var det från församlingen som var den lokala församlingen. För de ägde kyrkorna, det var deras kyrka som de sparade silver i för att de skulle kunna få ta senare om de hamnade i någon kris. Så när liksom folket nu att ja, det är klart att ta från kyrkan som har så mycket pengar. Många ser ju Gustav Vasa som någon gammaldags revolutionär, alltså någon sorts reformist, någon sorts Che Guevara fast på 1500-1600-talet. Kan jag nästan tänka mig att de har lite fått den bilden av honom. Men i alla fall, det här med nationalism, jag tror verkligen att det är väldigt mycket nationalism i svensk skolundervisning. Och jag minns ju liksom det här när vi var i mellanstadiet och vi kikade på gamla kartor. Och så såg vi här Sverige 1650, då var Sverige som störst. Vi hade störst karta, då var den svenska nationen störst. Vad har varit försämringar sen dess? Då har vårt... Först förlorade vi det här territoriumet och sen det här. Okej, vi fick Norge i slutet, men sen förlorade vi även Norge. Och då skriver vi så att hur lysande vissa kungligheter var. Ja, de hade ju fan... Alltså, Gustav III som var tvungen att göra att han gjorde en statskupp. Oblodig statskupp. Som ingen tänker på att han hade satt igång en väpnad revolution i olika delar av landet för att liksom få, liksom det tar sig. Nej. Jag minns när jag fick uppfattningen av böckerna som jag läste, var min källa till historien, om att de goda kungarna, det var typ Karl XII och Karl XIII som liksom krigade, och att de onda, det var något i strid, dessa abdikerade, det var så hemskt, tänkte jag då. Protestantismen till katolicismen och till det studerade. Men vissa tar upp det som något positivt. Ja, de gör det alltså. Ja, det är ju positivt. Det är som att man försöker så här berätta historier genom att anknyta till gamla ledare. Mm. Som jag tror är en gammal så här mänsklig tradition liksom. Mm. Men när de gör det samtidigt så blir det som liksom att man skapar en bild om att vi är svenskar. Mm. Och vi har ett gemensamt grupp och vi ska liksom tycka om varandra mer än vad vi tycker om danskar. Mm. Okej, vi skämtar. Men vi tycker om danskarna också. Men jag menar, det är lite smyg... kollektivistiskt. Ja, det är absolut. Det, definitivt. Jag minns ju även att jag tänker på vi har snackat om nationalism i den svenska skolan, men vi kan även snacka om alltså antinationalism eller jag är absolut ingen sympatisör av Sverigedemokraternas politik, men alltså jag minns att min samhällskunskapslärare på högstadiet, Eva Rostin, hon berättade om att det fanns en sverigedemokrat som bodde på hennes gata. Och att han är ju som alla andra människor. Men egentligen är han en ond nazist då innerst inne. Och då var det en kille i min klass var sverigedemokrat. Han försökte motsäga. Vår lärare frågade. Men varför tycker sverigedemokraterna som ni gör? Och då försökte den här killen komma med vettiga resonemang.
Och då så säger hon, nej, det var inte så. Eller är det bara för att Sverigedemokraterna har en dold agenda som onda nazister? Sa hon onda nazister? Ja, hon sa onda nazister. Nej, jo, och hos mig, det var det två ämnare då som förvisso skämt, men det sa de att han är flyga om ni röstar hos Sverigedemokraterna i skolvalet. Alltså det här är ju jäkla mindtrap liksom. Ja, onda nazister kanske inte sa för att tydliga, men det var liksom känslan du fick av det liksom. Ja, hon sa ju nazister, sa hon. Kanske inte onda nazister, men nazister var ju en väldigt tydlig mm-hmm. Men, okay. Jo, men det, om man är uppväxt här på haft en så här stora viktiga politiska händelser under 90-talet, så var det ju att det var nazister som var ju på gång. Ja, det är jättefarligt och vi måste bekämpa det med alla till utstående medel. Det är genom att ljuga om vad, men det är ju vanligt i politik att ljuga om, så det är ju liksom spelets regler. Ja, men man ska också ljuga för barnen. Ja. När vi går till kungen då igen. Men Gustav så var ju omdömet ändå. Ja visst, dumma människor av hans styre, men han byggde med den här Sverige som har lett till vårt välstånd idag. Det låter ju nästan som Jan Myrdal, den kända svenska författaren och intellektuella mannen, när han påstår att i Kampuchea eller Kambodja då, att Pol Pots folkmord, det var nödvändigt, för att han var ändå på gång och byggde upp Kambodja. Och det är liksom på den nivån, och han är ändå en av den vänsterextrema rörelsens största karaktär. Jan Myrdal. Ja, det är han ju, måste man ändå säga. Ja. Nej, men han är ändå till hållet. Men när vi går tillbaka till vänstern, Lenin. Så det här med att Stalin var den under bordet. Jag fick höra någonting liknande att Lenin när han dog sa, det här var vad min samhällskunskapslärare sa. Jag tror det var antingen på högstadiet eller gymnasiet. Jag tror det var högstadiet, men kan vara gymnasiet. Lenin var på väg att dö och han samlade då sina närmsta kamrater och så sa han, ja, lita inte på den där Stalin. Ja, jag sammanhällde i historieboken, fick jag känslan av att Lenin, han var en sån här hjälte. Mm. Det är inte finanspolitik, han var en som försökte kämpa. Ja. Och sen Stalin dog åt helvete. Mm. Och det tar man ju upp att man liksom hade, man hade ju en revolution i Ryssland. Och så hade man en statskupp senare. Mm. För jag fick aldrig lära mig att de hade ett val efter revolutionen och att sovjeterna inte fin majoritet. Nej, just det. Mm. Och att sen gjorde de statskupp och sen hade de val igen och då fick de ännu mindre stöd. Någonting sånt där. Så liksom man kommunismen utmålas verkligen som på ett sätt bra rörelse. Sen så visste de har lite problem. Ja, den har jag också fått i stora läroböcker. Ja, de olika diktaturerna som fanns då i mitten av 1900-talet, då var det fascismen i Italien. Mm. Francos nationalsyndikalism, ja. Och nationalsocialismen och nazismen i Tyskland. Mm. Men sen fanns det även den kommunistiska diktaturen. Och det som skiljer sig då i boken, det går in att de skriver kommunistisk diktatur, de skriver inte nationalsocialistisk diktatur, de skriver inte fascistisk diktatur, utan det var vedertaget att de här andra ideologierna, de är totalitära, ja, medan kommunismen, ja, den kan ju vara snäll. Och fascismen kan inte vara snäll. Nej, det nationalsocialismen är snällt. Kommunismen är också per definition totalitär. Och det är ju som att låsa in sig till ett visst perspektiv, att det måste vara på det här sättet. Mm. Och de har, liksom att just det där, liksom att, och det tycker jag är ett av det värsta med skolan, det är att man liksom låser in alla på att, men det måste vara på det här sättet, istället för att säga, ja, vi är lite osäkra faktiskt. Mm. För att, som jag ser det, och det kan jag tala inte med, att det finns, när vi går tillbaka till ekonomi, där finns inte så mycket konsensus, speciellt inte de frågorna som tar upp som keynesianism och sånt, det finns inget som det. Då, och liksom nationalism, det liksom, man ska inte lära ut här att ja, alla ska tycka så här. Nej, det är absolut. Ja, demokrati står väldigt mycket i samhällskapakorna. Och det viktigaste är att man, ja, en demokrati kan vissa vara lite dålig, men den är alltid blivit en diktatur och bryter och vi var alltid de mänskliga rättigheterna. Ja, de har ju förväxlat demokrati, det som egentligen är folkstyre, majoriteten styr, med någon sorts liksom ihoppackat paket med yttrandefrihet och mänskliga rättigheter. Det är ju ofta vad man menar med demokrati i de sammanhang. Ja, så, precis. Men de menar även demokrati är liksom demokratiskt. Ja, precis. Det är ju
Jag körde mig väldigt mycket på demokratiutbildningen i högstadiet. Mm. För då sa de att, eller min lärare, vad hon sa. Hon sa att ja, i en demokrati så kan man påverka genom att rösta. Och jag visste, nej, det min röst är liten. Och jag gick, för jag var inte politiskt intresserad då, så jag gick inte igång. Men jag tyckte bara, det var typ dumt. Och nu så här i efterhand så vet jag ju om att nej, men det är inte själva alltså, röstandet i sig som faktiskt skapar mest påverkan. Det är faktiskt så att du kan skapa mer påverkan genom att inte rösta. För att om du är en lojal demokrat eller lojal moderat eller lojal socialdemokrat, då vet ju de politiska ledarna att ja, men då har vi hans röst. Vi behöver inte bry oss om vad denne tycker längre. Nej. Och är det då? Då är liksom, liksom rösten blir verkligen meningslös. Men samma hört resonemanget först, om du inte röstar, för du skyller dig själv att du inte fick påverka utgången. Ja, just. Men också att om du röstar, då är du accepterat att rösta var med i det demokratiska spelet. Mm. Så det är ett cirkelresonemang. Oavsett om man röstar eller inte röstar, så kan man, har man inte accepterat valutgången. Ja, jo visst. Alltså, du, damn if you do, damn if you don't. Liksom. Ja. Det är, ja. Ja. Det var väl kanske bäst att avsluta programmet. Tycker jag har gått igenom väldigt många intressanta saker. Tack så jättemycket för att ni... Ja, tack för att du kom hit. Hoppas vi kan göra någonting mer i framtiden. Absolut. Ja, precis. Tack. Ja, tack för att ni lyssnade. Ha det bra.